Well, down here on the Blesbit, life moves at its own pace, where the cows are grazing and the fields stretch for days. We talk politics and forestry, agriculture too, but some folks round here, they don't know what to do. We got our tractors in the morning, sipping coffee from a jar, fixing fences and mending roads, it's just how things are. But those politicians in the city, they don't understand with their fancy talk in their suits. Tjocka är på kanal. Jaha. Ett nytt språkrör, partiledare för Miljöpartiet. Amanda Lind. Eller Linde, kanske det heter. Kommer du ihåg henne? Som hade en brun ryamatta på huvudet. Hopplindad som en kanelbulle. Och visst är det. Kulturministern. 2018 eller någonting sånt där. Var ute i blåsvädret när hon gillade och hyllade den där Kaplan. Mehmet, va? Mehmet Kaplan. Bostadsminister i en sosseregering. Mm. Han var väl ute och härjade med några minst sagt tvivelaktiga typer. Det var några extremister eller vad fan det var. Ja, skitsamma. Det som jag har emot den här personen, det är i alla fall att hon inte ville svara när journalisterna ville ha svar på hur hon tänkte och liknande. Och det är en grundregel i en demokrati. Men å andra sidan så är det ju så att hon har ju lite idéer, den här människan. Bland annat så ska ju då inte vi ha en ekonomisk utveckling någon mer. Okej. Den biten lät ju förbannat intressant. För att ekonomisk utveckling. Du ska alltså inte ha löneförhöjning. Nej. Du ska alltså inte ha värde på vissa saker. Kan du inte ha en ekonomisk utveckling. Kan inte fastigheter och liknande heller ha ett värde som fastighetsvärdet ökar. Eller värde på bilar, djur och så vidare. De blir alltså värdelös. Amen. Samma sätt kan man ju se då på till exempel energi. Just det. Men där finns det lite undantag, ska ni veta, att skatter och sånt, det kommer ju alltid att få öka. Och då tänker man sig att nu har inte personen riktig kontroll på vad fan hon säger. För att ska den ekonomiska utvecklingen avta, då kan inte folk bara betala, betala, betala. Utan det måste ju finnas också någonting att ta utav. Men har du ingen utveckling, då har du ingen intäkt heller. Utan det kommer ju att sabba landet totalt. Sen säger ju människan då att bensinen måste bli jättedyr. Bensin och diesel, de styrs ju precis som el. I och med att den är energi. De styrs ju av energiskatten. Och fanabla lilla grejen där är ju då att den regeringen hon satt med, de införde ju indexeringen
på energi. Och den är inte stoppad, så den fortfarande fortsätter jag rulla rätt upp. Och då måste man faktiskt förklara någonting för mig. Men jag tänkte att jag, idiotiska lilla jag, ska försöka se om inte jag kanske kan förklara någonting för det. Varför skulle det bli bättre av att jag skattar 100% när det mest troligt ligger till så här? Ja, det är ett äpple, men det var ganska gult, så vi säger att det här är solen. Så tar vi ett något rundare äpple som inte är blått och grönt, för det var svårt att hitta. Kanske skulle målat det, men skitsamma. Äpplet, det vill säga jorden, roterar ju runt en axel. Så här, i cirkel, runt solen. Och solens strålar, den radioaktiva strålningen från solen, påverkar ju jorden. Men vi får ju även ifrån universum strålning ner så här. Och vad händer? Jo, de här strålarna som kommer från solen, de blir för varm på vissa punkter på jorden. I och med att jorden roterar ju den vägen och den roterar den vägen. Eller hur? Och det blir liksom inte, den roterar inte bum, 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 utan det går ju liksom ganska långsamt runt hela skiten, va. Och då hinner ju solens radioaktiva värmestrålar bränna på punkter på jorden. Och de trycker dem undan, de här universums svalare strålar som kommer. Och då får vi problem, nämligen en för varm planet. Medans miljötomtarna, de ser på jorden så här. Och runt jorden, runt jorden, så läggs det inte skitespapper, utan det läggs en filt så här. Så. Och sen kommer solen. Och den här vita filten här som läggs över då, det tror ju miljömupparna att det här, det är ju CO2. Det här är ju alltså koldioxiden. Och den är livsfarlig. För vad gör den? Jo, det ska jag förklara. Solen. Boven. Eller nej, det var ju koldioxiden. Förlåt. Då kommer den så här och så skickar den ut sina strålar som studsar in på jorden. Men nu så ni, så sitter den här koldioxiden här, den hemska koldioxiden, som gör att solens radioaktiva strålar hettar upp atmosfären. Och då får vi ett växthusklimatsliknande. Man skulle väl kunna kanske, jag vill inte säga växthuseffekt, för det är ingen växthuseffekt. Det är det som är i ett sånt scenarium. Det vore ju att det här jorden skulle vara iskall. Och det kan jag förklara någon annan gång, men om du har ett täcke som de här radioaktiva strålarna ska studsa in, då kommer de inte ner på ytan och kan värma upp, och då får du inte växthuseffekt. Men i alla fall då, så tror de att men nu betalar människan jättemycket skatt, och då kommer våra växthusgaser att minska. Ja, och det sakta men säkert så pillar forskarna bort CO2. Tar du bort CO2, då ser jorden ut så där.
Jag vill inte bo på Mars. Och varför skulle jorden se ut så här? Allt som växer, allt som är grönt, behöver solen och vatten och liknande. De måste ha den här hemska filten. CO2, koldioxid. Den här är som en skurken på jorden. Inte koldioxiden. Så man får väl gärna förklara för mig hur det kommer sig att skatt ska rädda världen. När det själva verket är så att om vi tar 100% av våra skatt, om vi tar 100% av våra intäkter och lägger på skatt, då får all världens forskare tillgång till biljoner. Jag betvivlar att bara för att du skänker bort biljoner till världens forskare, att de blir så förbannat jävla överintelligent så de kan räkna ut med arslet hur det ligger till och vad man ska göra åt det. När det i själva verket handlar om helt andra saker. Det handlar om vem som tjänar på allt det här. Och handen på hjärtat. För de pengarna. Så märker man. Kommentera om jag har rätt eller om jag har fel om mina äpplen. Och CO2. Chupa.